Ja. Testa. Nej, jag vill inte retreata. Fireball är 175. Hur mycket liv har de? 35. Döda alla de där med fireballen. 35 gånger 5 är 175. Den där kostar mindre spell points. Jag kan inte sätta den där. Så vi får köra en fireball så jag träffar allihopa. Hej och välkommen till en ny Heroes 3 of Might and Magic video på min kanal. Heroes 3 of Might and Magic Horn of the Abyss. Och vi håller fortfarande på med Terror of the Seas. Känns det varit rätt många banor i den här kampanjen. Det verkar bara vara 3 så att jag är lite förvånad. Men vi får se. Campaign description har jag läst ett gäng gånger, men the scenario description. Bidley has to defeat the guardians of the Horn of the Abyss in the underground labyrinth. The mission will be lost if Bidley is defeated. The maximum hero level cap is 24. After victory, Jeremy and Casmetra will proceed to the last scenario of the campaign. Okej. Så Tark får man alltså inte använda mer. Kan bli så att jag får starta om och dra ner svårigheten. Det är ju på näst svåraste. Men frågan är då Pendant of Downfall, Bowstring of the Unicorn Mane, Shamans Puppet. Jag funderar på, jag testar den där, men jag funderar på, har han inte archery skill så är den här ju bara waste. Men jag vet inte vad de andra är. Ja, här får ni pausa och läsa. He feared nothing with brother at his side. However, they should be alert about things going not as smoothly as he predicted in the beginning of the adventure. Okay, jag tryckte ingenting. It was a good idea to make proper preparations before going for the Horn. The pirates' path ran south of Tatalia toward a group of unknown islands. Either it was a coincidence or somebody was spying on them, but they encountered Tatalia's royal fleet in their way, 2 frigates and almost a dozen smaller vessels. The smaller ships were easy to sink, but as soon as frigate approached, it was clear that they had to withdraw. Bidley's caravel gave one last volley and, propelled by a tailwind, started to flank the dangerous corner. Jeremy was right behind, followed by the galleys. However, the Tatalian frigates pursued, tearing their sails with shrapnel in hope of stopping the daring pirates. One of the enemy ships caught up and began sinking the galleys. Lizardmen with daggers in their teeth leapt into the water and climbed on board to head for the sails, turning the deck into a bloodbath. Eventually only one galley was left, Patrice. This was the first time he had taken charge of a vessel as a captain. We have stopped the Tatalians immediately, said Casmetra with a We have to stop the Tatalians immediately, said Casmetra with a determined voice. With magic. Won't you hurt Patrick's galley? Jeremy asked in alarm. I don't know. What happens, answered the priestess. Wait, we cannot risk his life, cried Jeremy. But Casmetra wasn't listening. With an elegant gesture, she wove a destructive spell that summoned icebergs from the water. They grew rapidly, destroying everything in their way. Chunks of ice and wood rained down on the pirates' fleet. The Tatalian frigate was damaged and the galley was torn apart, impaled on a rising spike of ice. When the destruction was over, Casmetra left for her cabin.
Jeremy stood for a while, looking at the now receding monstrous iceberg that had saved his life, but taken the life of his friend. As a pirate, he had always known that sooner or later he would lose his first mate and his other close friends. That's the risk of being a pirate, but he didn't expect it to happen today. Ooh, enemy. Oh. After heavy losses, the ships and crew Bidley crippled fleet arrived at the place marked by Xanthor. It was an insignificant little island encircled by a craggy mountain. The words "Island of the Vengeful Serpent" has been scribbled by an unknown traveler's hand onto one of the stones sticking out of the water. "I don't see any horn there," observed Jeremy. "Of course not, my friend. The horn is inside the serpent's labyrinth, which is located underground, and only I know how to get there," announced Casmetra. After taking a step forward, she spread her hands wide and began to cast a spell. The priestess's word turned into blazing numbers and letters that flew towards the mountain and disappeared into it. When she finally went silent, the mountain let out a roar, and a voice like the clanging of hammer on anvil sounded. "Password approved. Opening the passage." "What was that?" asked Bidley in fear. "I don't know," shrugged Casmetra. "They say that the Oracle of Enroth sounds sort of like that. 1,000 devils." "This is indescribable," exclaimed Jeremy. An ominous black passage opened between the mountains. A stone ladder was visible inside, its end lost into the darkness. Bidley took a pistol in one hand and a saber in the other. "We have to be extremely cautious," warned the priestess. "There are plenty of traps and illusions below." Bidley nodded, and with a band of trusty sea dogs he started to descend into the darkness. Just as Jeremy and Casmetra were about to follow him, the iron voice boomed. "Second level of protection negated. Terminating access." The last pirate was just about to turn around and jump out, but the mountain sealed back up right in front of his nose. Jeremy frantically punched and kicked at the mountain's face, but nothing could open the passage again. Casmetra tried a spell once more, but this time it didn't work. "Damnation, I lost my first mate and my brother at the same time," shouted Jeremy, slicing his palm open with his saber in his rage. "Calm down, your brother is alive. He's inside the labyrinth. Whether he gets out or not depends on him," said Casmetra, resting her hand on Jeremy's shoulder. "Oh, that's just great. And what do you plan to do now?" asked Jeremy maliciously, without turning around. "Return to camp and wait for Bidley. I'm sure he'll be all right." Är det min? Då är den stora frågan. Nu borde jag ju kunna få... Nej. Eftersom de pratar om The Great Serpent. För den där ger ju Serpents. Antar jag om man ser här. Ja, den. Sea Serpents. Vem är starkast av de här då? Och han har ingen archery skills. Har hon det? Nej. Men han har det. Så han kan få den sen. Men vänta. Level 18, level 18. Level 9. Level 12.
Okej. Men det är väl bara förhoppningsvis får vi dem, ja. Dungeon of the Vengeful Serpent. Yellow Monolith one way exit. Ja, så att om vi går in där så kan vi kanske komma dit. Måste gå och kolla vad det är där inne. Och Casmetra får gå dit. Jag kanske skulle läst vad de sa också. Men kommer inte han ner där? Vad kommer han då? Okej. 500 peasants. Vad har vi för roliga spells då? Kanske haste på alla, men det känns inte riktigt som det behövs. Vi kör en Magic Arrow som dödar allihopa i en 100 hög. Skjuter vi alla på den och sen tar vi, ja men titta, dödar alla där. Så behöver det inte vara. Behöver nog pengar också, va? Om vi Town Hall har Citadel, det är schysst. Så det är Town Hall och sen behöver jag bygga Mage Guild för att få City Hall. Precis. Sen Castle för att få Capital. Bidley ended up in a series of damp caves with a small group of men. Strangely enough, the place was not as dark as it had looked at first, because the caverns were lit by an odd bluish glow. "Where to go, Captain?" one of the sea dogs asked. "Onwards," answered Bidley. "We're leaving this place with a horn, or we ain't leaving it at all. I trust that fate hasn't given up on us." Här behöver jag nog slåss, va? Jaha. Jag behöver slåss för att komma ut någonstans. Hur många? Ja. Testa. Nej, jag vill inte retreata. Fireball är 175. Hur mycket liv har de? 35. Döda alla de där med fireballen. 35 gånger 5 är 175. Den där kostar mindre spellpoints. Jag kan inte sätta den där. Så vi får köra en fireball så jag träffar allihopa. Skjuta på dem här uppe så kastar jag en fireball på den där igen. Nu kan vi köra frostring.
var inte så svårt att vinna den fighten faktiskt. Och sen, den där är aldrig otrevlig att ha heller, inte för att... Ja, fast Casmetra skulle kunna ta den, va? För hon har water magic. Det är Orb of Divine Rain, så alla water magic. Men å andra sidan, med den här så gör den där mer skada också. Och den. Det ser inte ut att vara water, men Magic Arrow är av alla. Man ser det om man tittar här. Magic Arrow på water. Eld, Earth och Air. Fire kanske jag skulle sagt. Jag vet inte varför jag sa eld. $285. Jag kan ju ändå... Så. Det är alltid trevligt att man börjar med... Jag har alla, alltså det är bara de här 3 jag saknar. Jag kommer inte kunna bygga... Det är lite tråkigt att jag inte kan bygga den där heller. Jag måste få pengar tills jag kan... Heart of the Magi. Okej, vilket håll? Jag går här åt. Ja, han har roliga spells. Jag vet inte om jag ska ta båten, men det kan jag kanske... Ja, det kan jag gå med på. Han har ju en navigation, va? Basic navigation. Fast han är pirat så att han går fortfarande. Casmetra was gazing into a magical globe. Jeremy, seeing this, walked around her to try to look inside. Careful, you'll turn into a frog, said the priestess. Seriously? Jeremy exclaimed, jumping backwards. No, just joking. But the frogs are still around. What? The pirate asked in confusion. Tatalians, explained Casmetra. Their fleet was retreated, but they're repairing their ships. The soldiers are on the shore recuperating. Soon they'll gather the courage to search for us again, and they'll try to destroy us. They probably think that Regna has decided to raid Tatalia. We have to hold them back somehow, said Jeremy. Otherwise, Bidley will end up in those frogs' hands. Joina. De här har inte heller så mycket liv, eller hur? De har 15. Jag skulle haft någonting som Chain Lightning. Clone är trevligt, men den... Ja just det, det var så det var. Jag får köra med den. Sådär. Vi vill inte ha med fullt så mycket och vi får massa sulfur, det är trevligt. Pengar, pengar, Heart of the Magi. Okej, jag kommer inte till Heart of the Magi. Bidley found an abandoned raft with some remnant of food and some pieces of parchment that looked to be a page from somebody's journal.
odd footwear, so I had to wrap my legs with linen rags. Mistress said the labyrinth is full of treasures apart from the horn itself, so with luck I'll find some magical boots for myself. However, I'm leaning towards the thought that, how interesting, somebody was here before and was also searching for the horn of the abyss. Did he succeed? Bidley took the page and continued on his journey. Frågan, någonstans här kanske vi hittar Sandals of the Saints. Där kommer jag inte längre. Ja, vi får se. Ska vi se, det är bara dag 3. Man gör så mycket varje dag så att det händer liksom ingenting. City Hall. Nästa dag är det dags att bygga Castle. Jag tror inte att jag har sten till det. Precis, så jag får försöka få tag i... Nej. Och jag har ingen stengruva ens. Det gör det hela lite jobbigt. Har hon några gubbar? Ja, hon har lite gubbar med sig, så hon kanske kan ta gremlinsarna som är där. Vad är det jag vill se här? Behemoths, änglar, men Blue Key Mouse tent, men several archangels. Several behemoths, several cavaliers. Jag behöver nog jobba för att komma upp dit. Crap. Det är 40 gånger 4, det är 160. 60 gånger 4 är 240. Jag har ingenting som gör skada mer än den. Icebolten gör 195. Ja, den dödar ju ett par till. Slipper man ha den skjutandes på mig. Sådär. Vi kör en sån där, den där kostar mycket mindre också, så att spell points. Det vill inte av med någon. Men jag hann inte få stenen. Jaha. Det var den jag behövde, den där för. Gissningsvis är Horn of the Abyss då bakom den där. Eller så finns det fler blåa Keymaster tents. Inte tents utan border guards. It's ours, all ours. Get out of here, fish lover. Jag börjar tryta lite med spellpointsen så. Jag behöver inte skjuta på dem egentligen. Jag har ju kanonen som kommer slå ut han ändå så.
It's out. Vad är det? Jag har gold det där också. Jag såg inte det, men då bakom. Så där. Hon kommer kunna komma upp och ta stenen och det jag behöver. Där kan vi gå ner. Och möta upp han kanske sen. Lot of minotaurs. Men så länge så ser jag inget ställe där jag kan ta en båten så kommer jag över dit. Finns det någonting jag vill bygga här då? Bygger den då. Blå har mer börjar än mig. Inte sett han göra någonting ändå. Därför jag tar med. Ja, jag behöver ju gå runt med Jeremy. Quest guard. Bidley sees 15 hollows in the wall, each representing a crystalline shape. If crystals of matching shapes are inserted here, the walls will probably open. Jag kan inte trycka nej, men här kan jag trycka nej. Ja. Det kanske var onödigt. Jag kanske får hoppa på båten igen. Han får gå hem ett utslag bara. Har jag någonting som jag kan inte uppgradera de här än va? Varför kan jag inte bygga castle? Nej, vi kan inte. Och jag fick massa sten. Men inte tillräckligt för att jag byggde bort sten. Nej, varför gick jag iväg? Ja, skitsamma. Jag får bara titta. Den kostar bara pengar och trä. Den kostar sten. Kostar bara pengar. Jag får inte göra av med sten för jag behöver bygga castle. Jag kommer inte förbi den heller. Då kan hon gå dit kanske medans. Ja, Jeremy får gå hem igen faktiskt. Han behöver spelpointsen. Bygger vi castle. Ska bara kolla. Looks like these soldiers got lost and have lost their minds as well after a long time wandering these caverns. Den är 175, de här har 35. Jag behöver bara göra, vad blir det, 105 i skada. 80. Det kostar 8. Man kan inte få nya spellpoints. Det kanske han kan, man behöver hitta en brunn, men jag visste det. Jag dog igen, men Sea Captain's hat. And protects you from whirlpools. Funderar på om det var den som. Ja, jag får ju mer moves. Så det var ju värt en. Han ska stå kvar där och jag har byggt. Trevligt med mer moves.
pengarna slut. Jag måste fortfarande gå och... Ja, jag får försöka. Nu har jag fullt med spelpunkter igen i alla fall. Vi går inte med på det här för okej, att han... Vänta. 30, det är 300 de har i liv med andra ord. Den här gör... Ta bort... 8. Tycker om det här med kvicksilver faktiskt. Det är den högen jag tar nästa gång. Så att frågan är hur mycket jag... Ja. Sådär ja. Kan jag gjort mer skada på en än den andra? Ja. Jag kanske redan skjutit på han. Det är 2 där. Så, det vill jag inte ha med några gubbar där heller. Skulle jag egentligen inte... Sådär, men det får nog faktiskt bli allt för idag. För nu blir videon tillräckligt lång. Det blir det bara en vecka. Vi vet vad vi vill. Vi vill döda several archangels för att komma åt Blue Key Master Tent för att sen komma ner hit. Vilket antagligen ger Horn of the Abyss. Bidley är lite fast. Han kanske skulle sprungit upp här först, men. Den jag inte får bli av med Jeremy heller. Och jag hoppas ni tyckte om det ni har fått se och se fram emot upplösningen på det här spännande eposet. Och det kommer inom kort. Skulle jag tippa på. För jag tycker det här är lite roligt. Jag är lite sugen på att fortsätta. Bara det inte kommer en sån här hej kom och hjälp mig dundrande armé som det gjorde inte förra banan men banan innan. Men som sagt, har ni tyckt om det, ta mig gärna upp. Tryck gärna på prenumerationsknappen också när den är igång så ser ni när nästa film kommer. Och fram till nästa gång så säger vi hej hej!